Jag ska visa hur man justerar gantret och maglev nu. Ni ser den här boxen. När ni öppnar den med magneter så tar ni ut kuben. Och så ser ni här. Ser ni? Där är jag någonting. Det är justeringssaken. Och när vi ska öppna centerbitarna så öppnar man. Men om det gör skitont, till exempel som här gör nu, att det inte går att öppna, så roterar ni kuben. Och sen kan ni, för kolla, här finns det typ några taggar, men på de andra finns det inte det. Så vi gör samma på alla sidor. Oj, aj. Nästa gick. Perfekt. Yes. Yes. Oj, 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 där tappade jag kuben. Det skulle explodera typ. Så där. Nu är när alla sidor är borta så kan ni se någonting här på längst fram. Med små taggar. Där. Det här är center travel. Det är alltså hur bra corner cutting du har. Och hur bra den kan cornerkvista. Och jag har, och desto lägre nummer, desto svårare corner cutting får du. Men om du har till, så ettan är svårast, då kan du knappt göra någon corner cutting alls. Och den kommer absolut aldrig poppa och aldrig corner twistas. Men om du har på sexan däremot kommer den corner cutta extremt bra och corner twista typ hela tiden. Så ni vrider den med sols. Och de här taggarna, de här piggarna visar vilken du är på. Jag är på 2, men kolkatten är faktiskt väldigt bra. Men det är nog för att jag har tension. Och tension justerar man där längst ner, om ni kan se. Ser du? Någon, en sak här nere. Och det, och konstigt nog så funkar det med ett annat sätt. Så 6 är tajtast och 1 är lösast. Så ni blir med sols. Och tension gör alltså hur snabb kuben känns. Ja, hur snabb kuben känns. Och sånt. Och jag har den på 5. Nej, jag har den på 4. Och den är väldigt, väldigt skön. Kolla. Jag börjar algoritmen här nu. Nu kommer jag i J-perm. Ja, men ni ska inte göra det på en sida, ni ska göra det på alla sidor. Så när ni är klara med det har ni en kub ni gillar. Och sen sätter ni tillbaka centerbitarna. Ja, det var allt för videon och sen måste ni sätta tillbaka så den här biten. Ja, det var allt för videon. Glöm inte att likea om ni gillar videon och subscriba och trycka på ringklockan. Hej då!